Du har gått ner lite grann, tror jag. Nej. Nej, okej då. Det var ett bra försök. Ja. Då väntar vi på signalen. Du tittar på Real-TV. Jag heter Bernt Hermel, det är jag som är tv-chefen. Och vi sänder direkt från 100-wattaren. Här står jag med Lars-Johan Jarnheimer, avsutten chef på Tele2. Tjena dig. Hej på dig. Hur får du dagarna gå i dessa börskrasch-tider? Ja, jag lämnade kemtvätt igår. Så det körde ihop sig lite. Och sen har vi det här ikväll. Och annars? Annars? Vad gör du nu? Nej, det känns egentligen bara som en liten semester. I väntan på IKEA-jobbet. Nej, först ska jag nog bestämma mig om jag vill bli operativ eller inte. Och när det gäller IKEA så har de betydligt bättre personer där än vad jag skulle vara. Blygsamt. Alltid. Vad vill du göra då? Jag vet inte faktiskt än. Jag tror att det är viktigt att tänka till lite, men jag tycker ju om konsumtionsvaror, det är liksom min bakgrund, och även telekom blev ju snabbrörliga konsumtionsvaror efter ett tag. Så kan du ge oss en liten så kallad hint? Nej, jag kan inte det. Alltså, även om det var min mamma som frågade, som ställde frågan, så hade hon fått samma svar faktiskt. Är hon orolig? Hon var orolig att man skulle börja dricka nu när man inte... Hur då? Att det skulle göra någonting på dagarna. Du kommer väl inte ta till flaskan? Nej, det kommer jag inte göra. Skönt. Ja, det är skönt. Du, Obama, vad betyder det för Lars-Johan? Ja, det betyder väl lika mycket för mig som världen. Jag tycker... det ska bli intressant att se hur han förvaltar det förtroendet han har fått. Om du skulle ge Obama ett gott råd, vilket skulle det vara då? Håll det du lovar. Kom i tid, hel och ren. Du brukar säga att tiden är rättvis. Ja, det är den. Även för Obama. Hur förklarar du? Vad menar du? Jag menar att man kan alltid, jag tror att jag har nämnt det någon gång i företagssammanhang, att man kan ta genvägar lite här och där då, men i slutändan så är det ändå resultatet som räknas då, och ur det perspektivet så är tiden alltid rättvis. Du ser helt oanfrätt ut av historiens största börskrasch. Är du inte orolig? Jag har ju också fått en släng av sleven, men... Hur stor då? Ganska stor, men jag tycker att jag har alltid varit väldigt långsiktig i min investering. Så jag hoppas att när jag väl behöver ta ur dem att de ska ha repat sig något, och det är jag övertygad om att de kommer. Pratar vi om ett års sikt, fem års, tio år? Ja, jag tror att det kommer nog fortsätta att guppa ett litet tag. Men det tidsperspektivet du säger, så definitivt ja. Vilket av dem? 1, 5 eller 10? Ja, jag tror att vi kanske ser en stabilisering om ett år, men vi ser om vi tittar historiskt så är det ju typ 5-8 års cykler, och det finns väl anledning att tro, om man bedömer från historien, att det kan vara liknande. Du, innan vi gör en av, vad ska du få hälsa till någon? Vem vill du hälsa till? Ja, jag kan väl hälsa till Obama då, som säkert kommer att titta på ditt program. Vad vill du säga till honom på engelska då? Good luck. Vi ska göra en så kallad ava, stå kvar. Du tittar på Real-TV, jag heter Bernt Hermel, det är jag som är tv-chefen, och nu över till studion. Jonas! Ja, det är du som gör med det. Tack så mycket.